Hej och välkomna till denna Heja Klackskola för Stockholmslaget i Stålbucklan 2019. För er som inte känner mig, jag är Cecilia och jag är Lisas mamma och jag är relativt väl fungerande i samhället även om man ibland kan undra om det. Jag tänkte nu lära er några hejarna så som vi kan köra för Stålbucklan. Det är helt frivilligt. Jag kommer göra en film för varje sång. Den första är klappa händerna är melodin, men då sjunger vi såklart, och nu kommer jag sjunga lite. Alla vi som älskar Stockholm klappar nu, alla vi som älskar Stockholm klappar nu, alla vi som älskar Stockholm, alla vi som älskar Stockholm, alla vi som älskar Stockholm klappar nu. Och med fördel sjunger man den två gånger. Och som vanligt när man är hejarklack är det viktigt framförallt för oss kvinnor att komma ihåg att inte starta på för hög pitch. Till exempel, alla vi som älskar, för då blir det så väldigt jobbigt för rösten. Alla vi, tänk lågt. Kör det lätt.